306, Lena Andersson, Sandvikens motorklubb, 11 på 327, Sofie Wikström, Ljusdals motorsällskap. Och där får vi en målsamport med sen en karusell. Och det är Helena Andersson som får rycka åt sig tätan. Men är det målsamport med den på G? Vi kan ta åt in där och det är nummer 317 i Rundersson. Och nummer 327, Sofie Wikström. Helena Andersson driftar ut lite väl långt där, men det är Susanne Lindgren, förlåt, men det är Susanne Lindgren, ingenting annat. Här kommer Helena Andersson. Ja, titta där, driftar ut lite för långt, och Marlene Eriksson är förbi. Susanne Lindgren har en sån låg i tätet och inte en av Helena Andersson funkar på höger fram. Susanne Lindgren, nummer 327, det är Anta till Wikström. Anta till Wikström, den ska in i alternativspåret eller primspåret. Ja, det är inte kul för Helena Andersson där, men det punkteringen. Med Forsund och 14 poäng. 307, Susan Holmberg, Jessica Racing Team, 13 poäng. Nummer 303, Nicole Björnmyr, Jessica Racing Team, 12 poäng. Och sen har vi då C-finalsegrar innan. Nummer 312, Marinette Eriksson, Näsen på Sala och Blixt, Gräv och Planering. Och det är då Marinette Eriksson. Och resten av gänget då? Och här kommer de då. Jessica Helin, 4, 5, Nicole Björnmyr och sedan. Ja, sedan har de kommit igång igen. Bra, då kan vi ta in gulflaggan också. Härligt. Jag tänker då Sara Samuelsson. Jessica Helin in i spåret. Det är också bra. Stiglöf Eliasson. Jajamän. Marinette Eriksson 2. 3. Sara Samuelsson. 4. Nicole Björnmyr. 5. Jessica Helén. Och 15. Susanne Holmberg. En smid här är då. Och så. Marinette Eriksson där. Så åker in i alternativspåret. Men Sara Samuelsson hinner ut för ledare Iglöf Eliasson alltså är det som anför det här B-finalgänget för tjejerna. Susanne Holmberg, hon ligger på sjätte plats. Sara Samuelsson är hon ligger på andra plats med startnummer 326, 312. Marinette Eriksson ligger på tredje plats, på fjärde plats. Det går Björnmyr med startnummer 310 och 308. Det är inga vinnare Jessica Helén som ligger på femte plats. Då ska vi se, ja det glider då Sara Samuelsson långt ut, kan hon hålla tempot, kan hon hålla farten, kan hon hålla placeringen för Helena Riglöf Eliasson, ja. Lite knäck om jag försöker, men okej. Okay. Det ser ut att Holmberg får se upp vagnen där, varvad heter det väl. I alla fall så är Helena Eliasson som, eller Riglöf Eliasson som leder. Och då ska det vara A-final klart för Lena. Jajamensan. Lena Riglöf upp till A-final. Lena förra med slaget då. Och då är vi redo naturligtvis att nummer 325, Caroline Olsson. Det går upp i täten. Mimbi, Urn. Där på en tredje plats. Ja, det är nog Annika Isaksson. Nej, det är Annika Isaksson. Det ligger fyra.
leder. Ja. Här har vi då Marie Johansson som ligger på en andra plats. Annika Isaksson, 3-4 leder. Sista platsen har vi då Mimmi Örn som kommer.